Vi är så glada att den här veckans avsnitt sponsras av Digster Hiphop. Tjenare Norrflika. Hej Sara Larsson. Låt mig börja med att berätta en anekdot om min pappa. Kör på. Det var nämligen så här. När min pappa gick i gymnasiet så åkte han som utbytesstudent till Texas. Och han hamnade i en liten håla mitt i the Bible Belt. Nice. Ja, det var trevligt. Han var 17, skulle fylla 18. Kom från Sverige. Och alla killarna hade ju då cowboy boots, bootcut jeans, jersey-tröjor och en cowboyhatt givetvis. Körde trucks och var sådär tuffa killar, spelade fotboll. Pappa hade då på sig väldigt preppy kläder. Pikétröjor, Lacoste, vita tennisshorts, en liten sån här pojklugg, du vet. Och han blev ju då otroligt trakasserad för det. Så de körde med sina tracks och petade på honom med pinnar och kastade sten på honom och skrev faggot. Och Låter lite som Forrest Gump. Ja, men lite som Forrest Gump faktiskt. Ja. Och sen en dag så hade han på sig en Lacoste-tröja, men det var en fake. För att den här krokodilen som var på vänster sida vid hans bröst var inte en krokodil, utan det var 2 krokodiler som gjorde the nasty. Ja. Men de var ju så små så att det var ingen lärare som lade märke till det förrän någon upptäckte det, och då spred sig det här som en löpeld då. Oh, Anders, he's having 2 crocodiles on his shirt and they are doing the nasty. Så sa de i skolan, och då fick han gå till rektorn som hette Mr. Head. Det är sant. Han gick dit och rektorn bestämde då att han skulle få smaka på the paddle. Vilket var som ett tennisrack med små hål fast lite hårdare. Och det var det man använde för att ge pojkvaskarna smisk om de hade uppfört sig dåligt. Så det här var då din farsa 83. som 17-åring fick smisk? Ja, men då sa rektorn, du ska komma tillbaka hit på fredag och få the paddle som alla andra stygga pojkar har fått. Och kommer få. Så att han gick dit på fredagen efter att ha pratat med sin värdfamilj och sa så här: vet du vad? Sorry, jag tänker inte göra det. Ni kan absolut försöka smiska mig, men då kommer jag döda dig om du försöker göra det. Så du rör inte mig, sa han till rektorn. Och de blev ju helt paffa. De visste inte vad de skulle göra. Det var ingen som hade gjort så här tidigare. Man hade ju bara gått dit och fått smisk. Sen gick man hem med svansen mellan benen. Men pappa kom ju dit och sa: hell to the motherfucking no. Jag tänker inte få någon paddle på min rumpa. Den rör inte mig. Du rör inte mig. Och då gick han därifrån. Ja, men då gick han därifrån. Behövde inte få the paddle. Men då hade han ju fuckat hela systemet. Så det var ju ingen som fick the paddle sen. För de sa ju bara: nej, du rör inte mig. Because Anders didn't have to do it. Bam. Ja, och det jag menar är så här: vi har fuckat systemet, Noel. Du och jag? Ja. Aha. För att vi gör sena poddar varenda vecka. Vi har tänkt så här får man inte göra. Men om vi har gjort det en gång, då raserar allt. För vi märker, okej, nu fattar jag. Vi märker att det går. Det är accepterat. Det är lugnt. Den kommer en dag sen. Den kommer 2 dagar sent. Det är lugnt. Men det är inte lugnt. Och inte för att jag ska jämföra podden med en smiskpinne. Men vi har fuckat systemet. Ja, och den här veckan är det lite mitt fel. Det är bara ditt fel. Jag vill att du ska ursäkta dig själv. Ja, jag ursäktar mig själv just nu. Och jag ber om ursäkt till alla fina lyssnare och så. Fråga vad jag har gjort idag på grund av dig. Vad har du gjort idag på grund av mig? Ingenting. Du har bara, Fråga vad min familj gör. Vad gör din familj då? De är ute på stan. Fråga varför jag inte är ute på stan. Varför är du inte ute på stan? För att jag har väntat på dig. Okay. Fråga hur mycket klockan är. Hur mycket klockan?
4. Ja. Men vet du vad? Jag tackar dig lite smått. För att jag är faktiskt ganska glad över att jag inte behövde gå på stan. Ja, men då kunde du ju liksom chilla lite. Typ. Men... Ja, men jag trodde jag skulle gå på museum. Men Hanna ville tydligen bara springa på Oxford Street och typ gå in på Primark. Och det bangar jag hårt som hårdast. Ja. Men i alla fall, jag ber om ursäkt till er lyssnare och jag ber om ursäkt till Johan och Robin som klipper det här. För att, Ja, jag känner det. ja, Johan messade mig. Jag tror att han är lite arg faktiskt. Men jag tror att det är lugnt. Men ska vi ta tillbaka The Paddle? Jag tycker att vi tar tillbaka Och det här. så smiskar vi upp oss om vi inte Ja, men jag tycker det. gör podden i tid. Jajamän, det tycker jag. Det tycker jag verkligen. Lyssnarna får vara Mr. Head. Och så är vi Anders Larsson. Ja, vi är Anders På ett motherfucking bra sätt. Larsson. Med 2 krokodiler som knullar. Hur har krokodiler sex egentligen? Jag började tänka på det nu när du sa det. Ja, krångligt där. Lägger sig honan på rygg kanske? Har de snopp? Ja, det har väl alla male animals som har 2 kön. Vänta, hur har krokodiler sex? Du googlar där, jag googlar crocodick. Hur gör djur? Här ska vi se. What the fuck? Oj. Här står det så här. Delfiner, bältor och krokodiler utforskade avancerat sex medan mänskligheten fortfarande var handfull blygna nakenapor som gömde sig bland ormbunkarna. Jäklar vilken liten snopp de har. De har jättesmå snoppar, Sara. Är det ett spirit animal då? Ja. Ha. Vad fan var det där? Det är mitt skratt. Det verkar se väldigt komplicerat ut. De kanske har vaginan på ryggen. Va? Nej, jag vet inte. Jag har sett snoppen, den är verkligen... Okej. Nej, jag hittar ingen krokodilvagina alltså. Inte jag heller. Jag hittade en bild där det är hälften människa, hälften krokodil, fast det är... Ja, alltså man hade ju velat se krokodilporr. Vet du vad? För många år sedan så kollade jag på porr. Ja. Och så såg jag så här, det kommer ju komma random videos. Eller typ så här, om du tycker om det här kanske du tycker om det här under videon. Som var helt random för att det hade inget med det jag kollade på att göra. Men det var bizarrt och något som har lämnat ärr på min hornhinna helt enkelt. Det var en man som knullade en orm. Va? Ja. Alltså att den fick en avsugning av en orm typ. Nej. Han stoppade in penis i... Det var då en female snake. What the fuck? Ja. Ormen var ju väldigt stor. Men, gud, jag mår så jävla dåligt när jag tänker på det här. Gud, jag har inte tänkt på det på hur länge som helst. Så nu kommer tillbaka till mig. Oj. Gud, jag rusar. Jag mådde jättedåligt när jag såg det. Jag blev otroligt illa till mods och hade lust att spå upp mina inälvor. Men jag kunde inte heller sluta kolla. Jag har sett en sån där. Fascinerande. Jag också. Jag vet inte om det var Kristoffer. Det är så jävla sjukt. Det är så jävla sjukt alltså. Ja, det var någon av mina kompisar som visade mig någon sån här porrfilm som jag var rädd för på riktigt. Jag tror att jag drömde mardröm. Det började med att det var en kvinna då som sprang. Hon var ute och sprang. Här är jag. Förlåt, jag googlade på guy fucking a snake. För att alltså, den borde komma upp. Och så kommer den upp, jag måste länka den till dig alltså. Ja, men den här hette Female jogger gets fucked by penis monster. Tror jag att något sånt där. Och det är en tjej som joggar och helt plötsligt bara kommer det ut någon slags slang, någon slags snabel eller någonting, bara tar henne. Så det är ett stort så här, monster typ som våldtar henne. Jag fattar faktiskt ingenting. Kan du säga det igen? Det var en porrvideo som börjar med att det är en kvinna som joggar och helt plötsligt kommer det ut någon snabel och så har de liksom byggt som en dräkt eller något på en kille. Det här är liksom verkligen, alltså det är inte så här animerat eller någonting. Och han bara kommer och liksom... Men är det på riktigt? Ja, det är på...
Ja, alltså det är inte så att hon inte är medveten om att det är en film. Okej. Det är skådespel då. Ja. Jag fattar. Ja, men det finns en så mörk sida av porr just. Ja, Men det kanske är det här förbjudna plus det förbjudna. För det känns ju som att, inte för att porr är tabu nu i vår generation, men det är fortfarande inget man pratar om i kafferummet, känns det som. nej men vad är det här, Sara? Vad är det du har länkat till mig? Nej men vad är det här? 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 Alltså det är så sjukt. Nej. Varför ligger han... Det äckligaste är att han ligger och klappar. Nej men alltså det är mörkt. Han ligger liksom och klappar. Så vet du vad? Jag kommer inte kolla på det här. Nej men det är det konstigaste jag sett i hela mitt liv. Det är ju det. Ja, jag blev Och lite... jag får rysningar. Jag var tvungen att ta upp sidan, länka inte den, stänga ner den snabbt som få. Ja, fy fan. Minns du att vi har pratat om vad som är tillåtet och inte att göra för ens idoler, för att man fortfarande ska kunna acceptera deras musik? Ja, Har du missat hela incidenten med Chris Brown? vilken incident? Ja, exakt, det är den. Nu senast häromdagen så hamnade Kehlani i... Ja, just det. Det där har jag hört. Att hon har... Ja, hon har väl mått jättedåligt. Och så hamnade hon, så blev det massa drama. Det blev för mycket och hon försökte ta sitt liv. Men hon lyckades inte, hon överlevde. Och gud, så låter hemskt, bara hon lyckades inte. Bara, fan. Nej, men det gick inte som hon ville att det skulle gå, typ. Så hon hamnade på sjukhus, skrev då till sina fans. För att det var då spekulationer om att hon hade varit otrogen mot sin pojkvän med Party Next Door. Vilket, nu kommer Hanna. Tjena! Jag bara berättar, jag recapar en historia här. Hej Hanna! De kollar på mig med ett äckel. Ja, men du kan väl ta ut den? Nej, men jag är inte färdig. Med ett äckel? Jag är inte Håller du på och poddar? Ja, jag håller på och poddar. Jag berättar en historia, så ni får vara tysta nu. Anyways. Och då har Chris Brown gått ut på Twitter. Den jävla hjälten. Och bara... Sluta flex for the gram. Sluta få sympati. För att du är en cheater. Så jävla larvigt. Haha. Basically gjort hennes självmordsförsök till någonting... ja, men så här larvigt. Och bara, fan vad lame. Och skrattat åt det. Och så, vadå? Och det är hela Twitter är lackat. Men han är så vadå? Jag bryr mig inte. Jag bara säger som det är. Jag är så här cool kille som bara bryr sig inte. Men alltså jag tycker det är så jävla vidrigt. Och man bara först och främst. Chris Brown sätter ner, take several seats. För att vadå? Snackar du om sympati när du har din dotter på ditt album för att få sympati? Alltså, så här, vänta. Du hade ett förhållande i 4 år. Han berättade om att hon är otrogen. Vänta, han fick ett barn bakom hans flickväns rygg. Han är en kvinnomisshandlare. Han är bara en mentally och physically äcklig kille mot tjejer. Jag hatar honom. Jag tycker att det där var över gränsen. Det gjorde att jag aldrig någonsin kommer att lyssna på hans musik. Om hans musik kommer på ute på klubben, vart man än, alltså jag kommer inte dansa, jag kommer inte sjunga med, jag kommer radera alla hans låtar från min spellista. Jag tyckte så här, det där var droppen för allt. Alltså, en grej. Har han släppt musik på länge? Ja, han har ju precis släppt sitt album nyss. Jag har inte lyssnat. Nej, för att jag tycker att han är en ointressant människa och han verkar väldigt, väldigt töntig. Han och hans kompisar och ignorant dessutom. För något år sedan klädde han och hans kompisar ut sig på Halloween till så här stereotypa, vad ska man säga, typ oljeshejker eller någonting. Och tyckte att det var så här ajt typ. Och så skulle vara, fan. En ignorant människa som inte förtjänar för allt för mycket uppmärksamhet. Nej, jag vet. Men då kände jag bara, aldrig mer Chris Brown. Aldrig mer. Men vad får man göra som artist? Var går gränsen? Men det är det som är så himla svårt. Jag tycker verkligen att det är jättesvårt. Så vad får du göra utan att det liksom påverkar det andra saker du gör? Men jag antar att, alltså,
det är jättekrångligt med det här med musik och med kreativa saker. För till exempel Chris Brown. Han har misshandlat Rihanna. Och jag har för mig att hon har sagt i en intervju, don't quote me on this one, men jag har för mig att hon har sagt att det var verkligen inte första gången. Det var bara att den här gången det blev extra mycket. Jag har hört det där också. Till exempel, vem vet hur han behandlade sin andra flickvän? Eller vad han har gjort mot andra tjejer. Han är homofobisk, han är transfobisk, han är sexistisk, han har alla fel man kan ha. Och om det hade varit någon på en arbetsplats så hade han fått sparken direkt utan att blinka. Okej, så vi tänker det som en arbetsplats. Ja, men det jag säger är att om han hade jobbat på ett kontor, om han hade jobbat på en bank och han hade tafsat på någon eller sagt någonting äckligt till någon tjej, för han verkar ju vara en extrem kvinnohatare. Ja. Tyvärr så har han en dotter, alltså I pray for her. Men då hade han hade fått sparken, kicken på 1 sekund. Hej då. Men nu när han är en kreativ person och en artist så är det svårt att ducka det. Alltså det finns ju liksom inga regler riktigt. Det vore ju jättelätt om man gick efter reglerna som man har på en arbetsplats. Att folk då inte ville jobba med honom. Men det handlar väl om pengar här i världen. Man kan säga att om man skulle jobba för den här banken som en vanlig person, då jobbar ju han för banken. Nu kan man säga att eftersom han är en artist så är han banken på något sätt. Och folk vill väl bara tjäna pengar. Men alltså, man har väl vetat att han är en scumbag rätt länge. Det här handlar inte bara om Chris Brown. Det här handlar ju om många artister. Och jag skulle säga att majoriteten eller alla är manliga som har betett sig som svin. Och jag tycker den gränsen är skitsvår. För att ska man bojkotta någons musik helt för att människan som sjunger är problematisk? Ska man göra det? Alltså grejen med Chris Brown, utan att veta någonting egentligen, så det känns inte som att han... Men inte bara Chris Brown. Men om vi fortsätter ha honom som exempel. Det känns inte som att han är så jättedelaktig i låtskapandet. Det här har jag ingen aning om. Men i så fall så alltså, det spelar ingen roll egentligen. Alltså du kan ju hylla en låt, men du tycker inte om den låten bara för att det är Chris Brown. Nej, men nu fattar jag inte riktigt. Nej, så då jag tänker så här. Du tycker om låten. Och det är inte Chris Brown som har skrivit den. Det är inte hans ord, men det är fortfarande han som framför den. Ja, men jag tycker att du kan bojkotta en person. Det är fortfarande han som får pengarna. Han får inte alla pengar. Nej, men han får mycket av pengarna. Ja, det vet fan. Och varför kan man inte ge den bra låten till någon annan? Jo, det är ju för att låtskrivarna vill ha pengar. Ja, det är för sig sant. Jag förstår vad du menar. Så det... För att om man tänker efter. Jag tänkte på det här när det här med Kehlani och Chris Brown hände. Att fortsätta köpa någons musik. Det är ju som att säga, vet du vad, det är helt okej. Vi sopar här under mattan. Det är för sig sant. Det är som att jag aldrig... Du får jobba kvar här. Jag skulle till exempel aldrig köpa glass av Kent Ekeroth till exempel. Nej. Eller hur? Ja, lustigt dock. Eller skulle du konsumera någonting som har med Donald Trump att göra? Nej, det skulle jag inte. Nej. Så att från och med nu så ska jag verkligen bojkotta allt som har med hans musik att göra. Ja, jag går med på det också. Jag lyssnar ändå aldrig på Chris Brown. Så. Nej, det känns lite jobbigt. Jag tycker väldigt synd om till exempel Zendaya och Tinashe. Jag älskar ju båda de två, speciellt Zendaya. Som precis har gjort en låt med honom. Ja. Och jag tycker låten är jättebra. Men hon är ju fast med den nu. Vadå, ska hon promota sin nya... Och hon har växt upp med Kehlani. Ska hon bara, sorry bra, jag ska bara gå här och promota min nya singel med Kehlani. För det är också skitjobbigt. Det handlar om hennes karriär och vad hon gör med sin musik. Och så ska hon bara, yeah, listen to my new song with Chris Brown. Men vänta, hur känner... Kehlani och Chris Brown har ingen koppling? Nej, jag antar väl att
Kehlani har ju sett upp till Chris Brown och idoliserat honom. Ja, nej. Och sen så bara, haha, bitch, typ. Ja, det är konstigt alltså. Och alla som håller med Chris Brown, alltså förlåt, men kan ni dra? Om det är någon som håller med Chris Brown, alltså stäng av. Bara för att hoppa helt över från artister vi numera inte gillar till artister som i alla fall jag gillar. Så släpper Håkan Hellström sin nya singel på lördag. Jaha. Du verkar inte taggad. Jag tycker han är jättemysig. Han är en skön snubbe. Och Tycker jag om hans musik? Nej. gör jag inte. Nej. Jag tycker att vissa av hans grejer är galna. Ja, men vissa, men det... Jag skulle nog säga att det är mer på grund utav minnena man har till de låtarna. Ja, det är sant i och för sig. Alltså jag skulle absolut kunna sätta på dem en sommarkväll när man är med kompisar, men jag skulle inte sitta hemma i mitt rum och bara fuck yeah, nu ska jag sätta på Håkan Hellström och digga. Fast när Ramlar kommer på klubben, då lever jag. Jag dansar inte till någonting som inte har med hiphop och trap att göra. Så, va? Jag rör inte en fena om det inte är hiphop eller trap eller Beyoncé. Vadå, dansar du inte till Avicii? Och Avicii såklart, det kommer fistpumpen upp. Everybody loves you now. Ja, så att Avicii, han pensionerar sig och Håkan Hellström fortsätter släppa ny musik. Och Kent slutar också. Och Veronica släpper album. Men så vad kul att du taggade in för det då. Ja, men Håkis, alltså. jag är taggad. Och lite av texterna har släppts faktiskt. Eller den Han har ju läckts. fina texter, det har han absolut. Så här, om det finns en XXXXX-plats. Jag vet att ingen bryr sig om den. Den är bara min bakom ögonlocken. Skulle tagit dig dit om vägen var rak. Men vägen är skruvad som en psykopat, min vän. Oj. Ja. Tror du det blir en Grammis 2016? Nej, Firehawk. alla Grammisar är mina 2016. Ja, ni spelade in en video idag. Ja, just det. Det är därför Sara var lite arg på mig. För att vi var och spelade in en video som... inte till kärleksbrev. Utan en annan video som antagligen kommer komma upp någonstans i någon sorts form. Det kanske blir något till framtida släpp. Vi håller på med några riktigt sköna dänger just nu faktiskt. Ja, men det tror jag säkert. Ja. Remember the days när jag brukade få lyssna på mer musik. Det kan du fortfarande få göra. Tack, vad snällt. Oh, sometimes vad fin Beyoncé på nya magasinet av Elle. Jag har inte sett det och jag bryr mig inte. Jag tycker att hon är lite konstig, Beyoncé. Förlåt, vad sa du? Men jag gillar inte när det är så här, the Lord is my savior. Va? Men hon är väl lite kristen. Hon är skitkristen. Jag tycker att det är lite läskigt. No offense till alla kristna, men jag tycker att ni är läskiga. Ja, för att berätta en annan anekdot som min pappa har delat med sig av. Ja, Det här blir liksom Anders Larssons avsnitt. jajamän. Och även den historien är från Texas. Ja, Som jag sa tidigare så bodde han då i en liten håla i the Bible Belt. Det var ju många av hans klasskompisar som gick i bibelskolan en och en halv timme varje dag innan skolan. Så du förstår nivån på kristendomen där. ja, Då var det i alla fall så att han skulle åka hem då. Hans tid var över och han skulle... Nej fan, nu ljuger jag. Han skulle åka till LA för att hans familj skulle flytta dit. Och då frågade de, vill du stanna här i skolan och få en ny familj eller vill du följa med din familj till LA? Och han bara, du ser Texas, svårt val liksom. Så han skulle säga då till sin kompis och hans kompis började gråta något hysteriskt och var så här jätteledsen, du vet. Och pappa bara, men gud, alltså det är lugnt, vi kan brevväxla, vi kan höras, det är ingen fara. Och han bara hulkade fram. Nej men, jag är bara ledsen för att vi aldrig mer kommer ses. Och pappa var så här, nej men vi kanske ses någon gång. Vi försöker trösta honom lite. Så bara, nej men det är för att jag kommer hamna i himlen och du kommer hamna i helvetet.
Ajt. Pappa bara, ja. Vadå då? Så här. Han bara, nej men du har ju sex med tjejer. Pappa bara, hell yeah, så mycket jag kan. Ja, du dricker alkohol. Och pappa var så här, ja, och du går ut och festar och du svär. Som vilken annan tonåring som helst. Ja. Och då var han så här, men du kommer hamna i helvetet. Och jag kommer hamna i himlen. Och så var det liksom, samtidigt så åkte ju han och hans killgäng då, inte pappas utan den andra killen. Ja. Åkte ju runt och liksom skrek n-ordet till svarta som, alltså förstår du vad jag menar? Ja. Men han tyckte att han var en ren människa som förtjänade att komma till himlen. Och det är inget fel att tro på himlen. Men det är väldigt konstigt när Fast någon jag tycker annan att det är fel att döende tro. mugglare ska komma och säga så här, ja det här kommer hända dig, det här kommer hända mig. Jag är en bra person, du är en dålig person. Ja. För det handlar egentligen bara om hur man är uppväxt. Alltså om jag hade växt upp i Nazityskland 1939 så hade väl jag också bara, ja Hitler, jag älskar Hitler. Nej, nu blev det en liten danskbrytning där. Jag vet inte vad som hände. Tysk. Jag älskar Hitler. Det är fortfarande danska. Nej. Jag Nej. älskar Hitler. Jag älskar Hitler. Det där kan tas ur kontexten och då blir det konstigt. Det blir lite konstigt. Ja. Nej, men förstår vad jag menar? Om jag hade växt upp där så hade jag ju trott på Jesus Kristus. Men skillnaden är ju att det där är ju det är outdated samhälle. Alltså förlåt. Vi ses. Jag ska bara säga hej då till pappa. Vi ses på söndag. Men har du ätit så nu? Ja, men ta inte bort min tallrik där inne. Nej, jag har inte rört något. Var snäll mot mamma. Jag är alltid snäll. Alltså... Nej men alltså... Helt ärligt så tycker jag att... Puss. Förlåt, fortsätt. Jag tycker att sådana samhällen där det är så här religiöst... Alltså överdrivet religiöst. Där man inte är så här... Där man är väldigt inskränkt. Det är så jävla outdated. Det är så jävla gammalmodigt. Så det är skillnad. Alltså Nazityskland. Nu är det som att jag försvarar Nazityskland. Jag vill bara skilja de två sakerna åt. Nazityskland så var tyskarna var bara dumma i huvudet allihopa. Hela världen var rätt dum i huvudet egentligen. Medans då när din farsa var där, då var det så här bara, han kommer från ett ganska välutvecklat samhälle med så här diversity och sånt shit. Och sen kommer han dit till Texas där alla är så här, ej, fuck alla, typ. Ja, alltså det var väl därför han vågade gå in till rektorns kontor och säga, du rör inte mig. Ja. För att han kom ifrån, han var en free man från Sverige. Ja. I'm not yours to play with. Ja, men de har ju det. Alltså de pledge the flag och de tackar Gud innan skolan och det är allt möjligt. Ja. Nej, men jag håller verkligen med. Jag tror att jorden skulle må otroligt mycket bättre utan religion. Eller om man kollar på religion så är det ju, alltså, de är ju ganska lika. Förstår du vad jag menar? Religion är? Ja, alla har en gud. Så Allah eller God eller whatever his name is. Ja, Hanna viskar till mig nu hinduismen. Nej, jag pratar ju om, vad heter det? Vi snackar ju om de 3 största, säger vi. Det är inte de 3 största, men vi pratar om abrahamitiska, eller vad det heter. Som alla grundar i Abraham. Ja, men det är det jag menar. Jag hittade bara inte ordet. Men sen är det också, beror det på vart i världen man är. Alltså jag tror att jag hade funnit extrem trygghet i religion om jag var någon annanstans än i Sverige. Alltså förstår, om man bor under hemska förhållandet så är det så här, något slags hopp är det man vill hålla fast vid. Eller om man har varit med om hemskheter. Att till exempel Jesus är den enda man har. Förstår du vad jag menar? Ja, självklart. Men så som vi lever idag i Sverige, eller så som de flesta lever. Vi har ju det relativt bra i Sverige i alla fall, kan jag säga. Där förstår jag inte riktigt vad Gud ska göra. Nej, exakt. Alltså han har ingenting att göra där. Nej. Och sen är också jag en sån som tror att mänskligheten är helt patetisk och att vår tid på jorden är ett waste of time egentligen.
Att vår existens inte är värd alls. Den är inte värd någonting. Men den är inte värd någonting. Folk måste Nej. bara inse det. Ja, och det är väl, jag är jättepessimistisk så, och då funkar väl inte religion typ. Eller så här, jag vet inte. Jag tycker bara det är en konstig grej. Varför tror man på något sånt? Varför vill man tro på något sånt? Nej, det här är konstigt. Faktiskt. Fan vilken givande konversation. Ja men verkligen. Förlåt. Alltså, you guys. Jag är så jag är fruktansvärt trött idag. Nej men det jag menar är att vi båda håller med varandra. Därför finns det inte så mycket att diskutera. Nej men jag vet. Och bara, religion är konstigt. Bara, ja. Och bara, men det är Men- konstigt för det här. Bara, ja exakt. Det intresserar mig ju. För att det är någonting som människan har ägnat sig åt under en väldigt lång tid. Men Ja, bara är väl för såklart det att betyder det då att det är om rätt. om du tycker att någonting är konstigt, då är det väl såklart att du blir intresserad. Du vill veta mer. Ja. Men alltså jag menar, vadå? Det är väl inte så konstigt att Bibeln var någonting som folk levde efter för några 100 år sedan. Alltså, där till exempel stod du ska inte mörda, du ska inte sno, du ska inte vara otrogen. Fast det är finare andra ord. Det var väl deras Svea rikes lagbok. Fast överallt i hela världen. Och det made ju sense, alltså att vara homosexuell. Det var ju inte för att det var fel att vara homosexuell. Det står ju inte så här, du får inte ha sex med någon av samma kön. Utan det är ju bara, mannen får inte ha sex med en annan man. För att då slösar han på sperman. Ja. Det är en teori. Det är Det en stämmer teori. inte helt. Vilket är lite Men- konstigt, för det känns som att man har mycket liksom sperma. Ja men det visste väl inte de? Nej. Alltså back in the days. Då, Vet du, då i vissa var det- samhällen så var det så att visste du det att i vissa samhällen så var det så att de yngre sög av de äldre och svalde deras sperma för att få egen sperma. Gud vilken liten pedofil som har hittat på det. Verkligen, va? Bara kom små barn, men nu ska ni suga på min snabel. Så ni själva kan bli fruktbärare. Nej, men sluta Kom och nu. sug på snabeln. Sluta nu, det låter... Det här var inte Kom och kul. sug på min orm. Kom och sug på min orm. Nej men sluta nu. Här ska jag ta fram en orm som ni alla ska få. Klappa ormen. Fy fan. Den här ormen kommer ge mig mardrömmar. Jävlar. Ja. På tal om religion. Ja. Alltså att vara religiös är att man kan tro på Gud. Men man kan ändå tro på andra grejer. Man kan ju vara religiös på någonting annat. Ja. Jag har då valt att tro på att vara spirituell. Jag vill bli mer spirituell. Alltså tänker på typ så här krafter och så här chakra och sånt eller? Ja, men alltså jag har då börjat meditera varje dag. Ja. Och det är så jävla härligt. Man måste ju börja någonstans. Men har du Jag fattar någon det. sån där app då eller? Ja, jag har laddat ner lite. Men jag bara försöker. Jag börjar enkelt. Så jag sätter mig i en halvtimme. Och så sitter jag så här som man gör. Jag har kollat hur man sitter. Och sen försöker jag bara andas och lugna ner mig själv. För att jag kan inte göra det annars. Jag har ju väldigt svårt för det. Alltså, det tar ju lite energi från mig att sitta still i en halvtimme. Ja. Det gör det verkligen. Ja. Men det är skönt. Alltså det är skönt. Så går man igenom så här. Jag brukar göra det på morgonen. Och så tänker jag så här. Hur mår jag idag? Vad ska jag göra idag? Vad behöver jag idag? Vad behöver mina vänner idag? Vad behöver min familj? Och så försöker jag så här, tänka på olika scenarier idag. Och sen bara hur jag ska hantera det. Och sen bara försöka lugna mig själv. Det är jättehärligt. Ja, jag vet det. Jag har testat meditera några gånger. Men sen så känner jag alltid... Jag tycker alltid att det är skönt. Men det känns som att jag aldrig har tid att göra det. Men det är därför man ska göra på morgonen. Ja. Alltså man behöver bara sitta i en kvart. Vadå, gå upp en kvart extra. Gå upp, sätt inte på mobilen. Kolla inte på mobilen. Så sitter du bara och andas i en kvart och tänker på dagen. Och sen är det klart. Sen är det Du klart. kan ju börja så i alla fall. Jag ska nog göra det. Nästa avsnitt ska jag i alla fall ha mediterat 3 gånger sen det. Ja, jag tror att man kan må jättemycket bättre och kolla så här, hur mår jag nu? Vad tänker jag på? Vad är det som ligger och alltså, vad heter det?
I'm just so international. Just thinking about English words all the time. Yeah. Men jag tänker, vet du det, att meditera handlar inte det om att inte tänka på någonting alls? Att rensa alla tankar? Jo, alltså det är ju det som är målet, I guess. Komma till nirvana. Jag vet inte, jag börjar dagen med att bara samla ihop mig lite i alla fall. Det finns väl olika sorts meditativa... Men jag har tänkt på en sak. Det här med att nå nirvana. När man lyckas, liksom, när man blir ett med världen. Om jag råkar bli det nu när jag mediterar. Kommer jag åka till nirvana direkt då? Eller kommer jag vänta tills jag dör och sen kommer jag till nirvana? Eller kommer jag dö direkt? Jag fattar faktiskt ingenting. Men för att när du kommer till nirvana. Då har du lyckats liksom tömma skallen på typ allt. Och du är liksom ett med moksha. Ja, man är väl hög på någonting. Men då är du ett med moksha liksom. Ja, vad fan det nu är. Ja, men... Men om jag då, för att det är ju typ ingen, man vet ju inte om det sägs att det är typ en person som har uppnått nirvana i hela världen, i hela historien liksom. Men hur ska man bevisa det? Nej, men för att det är typ att den personen det är en gammal munk och liket från den munken sitter i en sån här i meditationsställning och är sjukt så här välbehållet, om man ska säga. Så det har gått sjukt jävla lång tid. Och det var någon som hade kollat den där. Och så här, men vadå? Så han menar alltså att han har kommit till nirvana för att han har fastnat i en ställning som är en meditativ ställning när han har dött? det är inte han som har menat det. Alltså han dog för överdrivet länge sedan. Men man ser men det jag menar han... är så här, vadå? Han kanske dog när han mediterade. Och sen stelnade han så. Kroppen stelnar ju när man dör. Han kanske bara sitter så. Fast han har ju varit så där, alltså galet jävla länge. Och de jämförde med andra lik, så är det så här, med den där kroppen, om vi hade hittat den bara så där, så hade vi kunnat tro att den hade varit död i typ så här 36 timmar eller någonting. Jag tror vi tar på nu. Nej, jag inte på. Ja. Inom buddhismen så ses nirvana som den fullständiga friheten. Ja. Här står det, jag googlade. Att uppnå nirvana är detsamma som att bli upplyst eller uppvaknad. Man uppnår nirvana genom att handla rätt. Inom buddhismen är det till exempel att följa 5 enkla moralregler. Ja, men vad fan, då kan jag ju säga att jag vill uppnå nirvana idag. Jag ska inte vara hatisk. Jag ska inte vara självisk. Jag ska inte vara svartsjuk, avundsjuk. Allt det här jobbiga och dåliga. Och så ska jag bara vara mig själv. Jag ska vara trygg i mig själv. Jag ska vara lugn. Jag ska känna mig själv. Det är det jag försöker göra varje morgon. Det finns ju de 4 ädla sanningarna. Och en är ju allt är lidande. Ja, det är fan sant. Ja. Och det enda sättet att avsluta lidandet, det är att nå nirvana då. Jag ska fan testa och meditera. Gör det. Ja. Jag tycker det. Ja, då gör jag det på riktigt. Men jag kanske inte ska meditera till veckans låt. Haha, för vad säger du om jag säger I got broads in Atlanta? Jag säger Panda. Alltså, Jag säger Panda. Ja, alltså den är ju faktiskt en av mina favoritlåtar just nu. Ja, men jag blev sjukt glad när jag såg att det här var veckans låt. För det är verkligen en låt som jag tycker om sjukt mycket. Jag tycker att han är jävligt ball också. Han är 97, han är lika gammal som oss. Vänta, va? Japp. Vänta, skojar du med mig? Nej. Oh my god. Det är helt... Shit, vad sjukt. Jag trodde typ han var så här... Nej, men 25? Ja, men jag trodde också något sånt där. Alltså, han är lika gammal som oss. Men det är det som är så galet. Noel, vi börjar komma upp i åldrarna nu. Jag vet, det är Där ajt. det är så här, vi ses som vuxna. Alltså vi ses som så här, all right? Förstår du? Ja, det är ajt. Alltså till Party Next Door är 22. Bryson Tiller är 23. Den här människan är 18, fyller 19. Det är inte klokt. Det är galet. Gud, jag hade ingen aning om det. Ja, Han är tung i alla fall. Alltså, Panda, den är sjukt. Alltså, den är turned, alltså. Ja, det är en sån här låt jag dansar till på klubben. Ingen Håkan Hellström. Nej, Jag är ledsen. men den här kan man dansa till på riktigt. Shit.
Panda. Digster, alltså det är då... Det här är inte Digster Fresh utan det är Digster Hiphop som du har Panda i då, med Designer. Ja, det är en bra lista också. Det är typ den och Fresh som jag följer just nu. För att vara relativt uppdaterad. Eller bara för att jag är slö ibland och bara vill ha någonting att lyssna på. Jo, men det funkar ju alltid så här. Man ska förfesta, sätta på en hiphop-spellista som Digster Hiphop har. För de håller ju ändå koll på saker och ting. Ja, exakt. Så att vi rekommenderar att lyssna på, eller jag gör det i alla fall, Panda, Get Turned med Panda och lyssna vidare på Digster Hiphop. Verkligen. Right. I got broads in Atlanta. Couldn't car, scammers. Nej, jag ska faktiskt inte försöka mig på det där. Jag tycker vi kan lyssna på den istället. Ja, vi lyssnar på den. Play that tune. Play the tune. Hey, turn up. Här kommer Panda med Designer. På Noels och Saras podcast, den fantastiska... Nej, du får köra din radioröst. Nu kommer Panda med Designer på den fantastiska resan med Sara och Noel. Alltså det är helt otroligt tycker jag. Ja, jag tycker också. Här kommer den. Ja, nu säger vi äntligen torsdag. Ja, men nu ljuger vi. För hela svenska folket. Äntligen någonting. Jag vet inte när det här kommer ut. Och vi ska ta tillbaka the paddle. The paddle's back. Så får svenska folket paddla oss. Ja, the paddle's back, bitch. All right. Turn up. Tack för att ni har lyssnat. Puss, puss. Tack. Äntligen torsdag. Tack. Äntligen torsdag. Hej då.